Han låtsas smsa men ta en bild på när jag ska äta det. Du måste ta den perfekta bilden i. Ja, men ta lite mat nu, visa hur du gör. Och vänta lite. Visa hur du gör nu. Alltså. Och viker den först liksom. Ta en riktig jävel nu som Jonas säger. Och vänta på att svälja den första jäveln först liksom. Ta in hela nu. Ställer du in alltså? Ja, jag måste ta riktigt foto i. Jag måste ta perfekta fotot i. Man ställer in alltså. Ja, nej, jag hittar inte. Nej. Låtsas det va? Jag måste ha perfekta bilden där liksom. Bacardin där liksom. Kommer den andra. Det är en pannkaka kvar. Alltså. Får äta den också. Får kapa videokameran nu liksom. Legummedyck, eating pit, pannkaka. Det är så fransmannen ska förstå också. Legummedyck, äter pannkaka. Han äter hela pannkakan in i munnen. Får sätta på något bra nu. Except for fashion. Fashion. Albert fashion. Lilla syster, vad heter den? Umbrella. Du ska ta det. Du ska ta lilla syster med den andra låten, du vet. Men inte den. Vilken är det normala? Du ska ju ta dem lilla syster, du vet. Vad heter det? Lilla syster. Nej, den låten heter lilla syster. Alltså den vanliga, den normala. Men ska du köra Rihanna? Nej, vi vet inte. Jag kom på nya. Vi tar den här. Ät nu upp din sista pannkaka. Det delar den fint nu bara. Ät upp här, ta en sked. Det är ju den originala. Vilken låt är du letar efter? Välkommen till mig i New York. Sluta spela in. Får snart en pannkaka i huvudet. Visst. Du ringer till Jennifer. Får göra en slutpost här.